Geometer. Bilen har lämnat fältet. Det blir galopp direkt för ett Cipsironada. Snabbast från början två L'Amour Pour Blanca och nummer fem Captiva. Sedan är det 3 The Rose, 10 Oriana Book och utvändigt där nummer 7 Over the Light Ås. 5 Captiva till ledning då före 2 L'Amour Pour Blanca. Utvändigt där nummer 7 Over the Light Ås. Har i sin rygg nummer 10 Oriana Book och invändigt 3 The Rose. Nummer 5 Captiva kommer upp till 500 meter efter en 12,1. Första häst i andra spår 7 Over the Light Ås, ryggledan 2 L'Amour Pour Blanca. Sedan är det 3 The Rose, 10 Oriana Boko som i rygg har favoriten nummer 4 O'Hara Boko. Där bakom 9 Veve, sedan är det nummer 6 Odyssey Boko och 8 Look at Me Sisu. 800 meter kvar ut på sista bortre långsidan, nummer 5 Captiva, utvändigt nummer 7 Over the Light Ås, följd av 2 L'Amour Pour Blanca och nummer 10 Oriana Boko. I andras på sedan nummer 4 O'Hara Boko. 7 Over the Light Ås pressar hårt på ledande 5 Captiva upp till 1000 meter efter en 14,2. 5 Captiva försvarar sig mot nummer 7 Over the Light Ås. På gång i spåren då nummer 4 O'Hara Boko, galopp för 9 Veve. 5 Captiva leder, 7 Over the Light Ås på utsidan. I tredje spår finns favoriten 4 O'Hara Boko. Galopperar nummer 7 Over the Light Ås. Med i angrepp också nummer 2 L'Amour Pour Blanca och i rygg på ledan finns 10 Oriana Boko. 5 Captiva, 10 Oriana Boko, 4 O'Hara Boko, längst ut 2 L'Amour Pour Blanca, hästarna inne på upploppet. Nummer 10 Oriana Boko leder. Här kommer nummer 2 L'Amour Pour Blanca. 10 Oriana Boko är på väg mot segern. 10 Oriana Boko.